Här var i Österbottens tidning så var det att unga försöker skapa ett bättre Jakobstad. Vad trevligt. Ja, och det är gott gry i ungdomen och så vidare. Ja. Fast det lite skjuts ner det där goda gryet. Det är så här, det är då sån här ungdomsfullmäktige där jag talar med tjänstemän och politiker. Och Oksams-eleverna anser att skolmaten inte håller tillräckligt hög kvalitet efter att cook and chill-metoden infördes vid årsskiftet. Men i alla fall så fullmäktigeledamot Sebastian Holmgård från SFP påminner ändå de här barnen om att cook and chill-metoden är en ny process. Det krävs tålamod innan den hittar sina former, säger Holmgård. Okej. Okay. Ja, så det är bara sen årsskiftet som det har varit dålig mat. Så nu måste ni ha tålamod. Att det här börjar så vid årsskiftet. Januari? Ja. Men om man har på i 11,5 månader och barnen tycker att det smakar skräp, så kan man väl då säga liksom att ge den lite, vet du, ha tålamod. Tålamod kan man inte, efter 3 veckor så kan man ännu säga att ha tålamod. No, ja, och då också om det är gratis. Jag menar, ja. Ingen skulle gå på restaurang och man vad är här? Vi har ny kock. Come on. Ha tålamod. Han har också räkningar att betala, men det här är jätte... Det är alltså det är helt... Det är fruset på kanten och så lava hett i mitten. Vad är det här? Cook and chill. Det är en ny metod. Det är vår cook and chill. Jo, cook and chill. Han kan inte laga mat. No, inte överhuvudtaget, men du måste ge honom tålamod. Han lär sig. Och ger man inte honom så han blir jätte så här hetsig. Jo, han har inte något tålamod sen igen. Han har vassa knivar och grejer. Ja, det kokar över direkt. Liksom. Han flyger på en. Så jag tänker inte gå i. Om du vill klaga så där är köket. Jag tänker inte gå och säga om du inte tyckte om det här. Ja, ändå jag säger åt honom att om du säger att det var gott, så då säger jag det åt honom. Något annat säger jag inte åt honom. Det kan jag berätta. Det är nu.